Tror du på Gud? And the winner is Miriam Hanna. Det fantastisk at du her, så vi kan samle sånn I den hellige ånd. Jeg blir så glad. Det VM snart og sånn. Ja. Sju VM-gullene. I was looking for Jesus. Du har fått alle kortene. Du må bare spille det riktig, sant? Han har noe helt eget planlagt for deg. Tänker att jag blir straffad för att jag inte lever den och fyller hjärtat mitt med Jesus. Jag lurer på om det är verk här I gang med att få dig ut av fokus och från Jesus. Du måste få drivet ut han igen. Jag har så väldigt lyst til att du ska vara med mig på gudstjänst I kyrkan min och så. Jag har inte bara tro mig ja, sant? Du måste leva då. Kunde väl komma alltså. Bare passe på å være like vakker på innsiden som vi på utsiden. Sant? Og vi vet hvordan det vil gå med dem som ikke følger Jesus. Tror du på Gud? I need to remember how it was to feel alive.